Så där, vad blir totalkostnaden för ett par glasögon om man betalar dem på 12 månader? Och det vi måste tänka på då är att vi har ett månadsbelopp här som är 846 kronor. Så 846 kronor. Sen varje månad så betalar man 30 kronor i fakturaavgift. Så plus 30, 4, 5, 6, 7, 876 kronor betalar man då varje månad. Så 876 multiplicerat med 12, 876 multiplicerat med 12 och det blir 10 512 kronor. Svar. Totalkostnaden. Blir 10 512 kronor.